Visita Harry Ventam, spela lite Dota. I feel you, man. Visita Harry Ventam, spela lite Dota. Och pusha på och smeka med motståndet vi leker. Visita Harry Ventam, spela lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Visita Harry Ventam, spela lite Dota. Och pusha på och smeka med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pusha på och smeka med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. On the house. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. That's more like it.
Vi sitter her i venten og spiller lite Dota. Absolute choice. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på og smeker med motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og springer rundt og creeper og motståndet vi slipper. Let's get it on. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på og smeker med motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller